Säsongen 22-23 den närmar sig med stormsteg. Om bara ett par timmar nu så är det nedsläpp mellan Rögle och Brynäs här i Catena Arena i SHL-premiären. Och inför den här premiären så har vi på Grönt och Vitt-redaktionen satt ihop ett specialavsnitt av just Grönt och Vitt. I den här kommande stunden så kommer ni att få träffa Chris Abbott, arenaservicechef Robin Westerling och backarna Adam Engström och Samuel Jonsson. Vi sätter igång nu. Nu är vi här med vår general manager Chris Abbott, and I'm going to switch to English now to make this more comfortable for both of you. All right. How are you? Two days to open night. How are you feeling? Pretty excited. Yeah. We're looking forward to the start of the 2022-23 SHL season. It's been, I think, exciting summer in a lot of ways with our team, with the new players that we have coming in, with the young guys that are. We get to see develop even more, so looking forward to starting Saturday. Speaking about young, you have a pretty young roster this year. What can we expect from this team? Yeah, as of right now, the youngest in the league, once again. Not entirely by design, but it's no secret that we like to, you know, give our young players a chance, and you know, they've done a great job of showing that they can deliver on that opportunity. So from our team this year, we've got I think a very dynamic group. We've got a lot of different attributes as far as guys that offensive in nature, those that you know, do a great job in the defensive zone and shutting teams down, and two strong goaltenders. So you know, it's going to be a fun year to both see players develop and see if guys that have, you know, already established themselves in the SHL can take it to an even higher level. Is there any player during the preseason and the CHL group stage that has impressed you a little bit that you didn't expect, maybe? Yeah, you know, not to single any one guy out, because I think we've got a lot of, I mean, in every way, every guy has a you know, exciting potential in what they can achieve. I think, you know, if we are to look at someone, a young guy like Marco Casper, obviously, and you know, a big summer for him and being drafted, and I know he's handled the, you know, the spotlight very well. He loves to put the work in, and look forward to seeing his year. I think Linus Wedin's, you know, continue to develop and grow, and love to see him get a chance to play with the World Junior Championships, and then drafted as well by Buffalo. So Volander and Niederbach. I know I'm missing a number of guys, but Adam Engström is going to take an opportunity, I'm sure, and make good on it with us. Jungman coming down from Linköping. So our young players, and then our new faces with Kim Rosedahl and Kapla, Riley Sheen. I'm really excited to see what they can do in coming into our program here. And, you know, I have to say, very excited about Anton Bengtsson becoming our new captain, and the leadership that he continues to provide, and the supporting cast of, you know, established very strong players that he has around him, and Dennis Everberg and Erlen Leesund and Brady Ferguson as assistants. So yeah, I'm sure I missed a few there, but I'm really excited for a number of different reasons across the lineup. Didn't miss too many. I think you mentioned almost everyone there in just one answer. That's good. Yeah. That's perfect. So now with the season starting, what do you do during the season now? Like what because you put the team together. Yeah. The season is gonna start. What are you doing? You know, it's a lot of different stuff. We've got a year next year that a year from now that we're going to be playing at some point, 12 months from now. So to begin that process of evaluating, you know, a lot of our players that are not under contract, many of which are, a number that are not, or they may be leaving us, and then trying to project, you know, what we want to look like next year. And that work starts now, or already has begun in a lot of cases. And so that's kind of one part of it. And then the other part, you know, in the here and now is evaluating where we're at as a team, what players might be out there on the market that, you know, we could strengthen our group with, and figuring out if you know, the energy prices are going to allow us to, you know, continue to make full use of the resources that we have in our budget to you know, build the strongest team here, which, you know, I'm told and I'm sure will be the case. Speaking of evaluation, right now, where are the team ahead of Saturday, you think? Yeah, we have you know, a full roster. We're going to obviously see William Strömbrunn having gone to Brynäs.
So we have one less forward up front. Really thankful that we had a chance to work with William. I think it's a great opportunity for him to continue his career in that organization. So we have some uncertainty with Adam Edstrom being in New York Rangers, and hopefully we see him playing in the NHL. If not, we anticipate him back with us. Oscar Stolarinas not in the lineup that we're hoping to have back. So already just trying to figure out where we're at, where we need to strengthen our team if we're going to, both on forwards and on defense, and hopefully not have to do that in goal. But that's kind of where we're at. Really excited to see how we match up against SHL opponents in the regular season here. We're really excited to have you here, that you took the time from all the planning and stuff for next season to come here. You've been to Sweden a couple of years now, and we kind of want to get to know what you think of Sweden a little bit. So Sweden is famous for its candy. Is there any Swedish candy that you like? You know what? I pride myself on putting together the best mix of Swedish candy when I go to the store to fill up that bag with a kilo of candy. So there's a lot of them. Usually there's something sour mixed in there. Chocolate and anything with a wrapper has no business being in the same bag as a gummy candy or anything that tastes like licorice has no business being in my bag either. But I would say I really, really like the sour, say cola bottles, those type of things. Are you a sweet tooth? Yes, I will pound candy all day long if I could, but I try not to. If you can travel anywhere in Sweden, where would you go? Ooh, great question. Because you have been so many places playing hockey. So, yeah. I mean, is there a favorite place you have? Yeah, I would say Lulu in the winter times is a pretty special place. Mm-hmm. Got some really good friends up there I like to get up to and visit. Favorite place in Sweden, Stockholm for a weekend without the kids. That's good. The last one here before we move on to the next stage in this program, but I kind of want to know if you could get any player here in the world, who would you pick and why? I would say Connor McDavid, just with everything he brings. I think he would absolutely torch this league like he's done in the NHL. That would be a no-brainer there, but there's a number of guys that it could be a lot of fun to see wearing our jersey. We'll see. We'll see if, I don't think Connor's a possibility, but maybe the next one at some point. Maybe. Chris, thank you so much for coming here today. Good luck on Saturday. Thanks, and the Peter. Season. You got it, man. Välkomna tillbaka. Nu har vi fått sällskap av två av Rögles stjärnbackar kommande säsongen. Samuel Jonsson och Adam Engström, välkomna till showen. Tackar, tackar. Och läget, två dagar innan premiären, Samme? Jo, det är bra. En härlig känsla i gruppen och haft bra träningar nu sista tiden. Så att vi är helt taggade på säsongstart. Vad är speciellt med premiär? Framförallt på hemmaplan? Att det är helt livat på läktaren och man åker in och är så sjukt taggad på att få en bra start på säsongen och framförallt att ha hemmastödet också. Adam, det var din första SHL-premiär. Hur nervös är du? Nej, det är väl inte så mycket nu, men det lär väl, bli lite till på lördag kanske innan man går ut på isen till introt. Så. Men det ska bli riktigt roligt att äntligen få starta säsongen, speciellt SHL-premiär. Vad har Samuel och resten av gänget berättat för dig hur det är att spela SHL-match i denna arenan? Att det är väldigt bra tryck på med fansen här och att det är jävligt roligt att ha klivit på isen här och så här. Att det blir lite snabbare också i SHL jämfört med SHL, så det ska bli riktigt, riktigt kul. Du är ny i klubben den här säsongen, lämnade Djurgården för att spela SHL förhoppningsvis då i Rögle. Vad motiverade flytten hit? För om du hade stannat i Djurgården hade det kanske varit en
en ledande back i Allsvenskan, men tar ändå klivet ner hit. Kan du berätta lite om valet? Jo, men Rögle har ju varit väldigt framgångsrika de senaste åren och haft väldigt bra utveckling på juniorsidan. Och jag snackade mycket mer om mina klev hit och det kändes väldigt bra med dem när de, de tyckte om mig. Skulle bli för mig här och sen miljön här är ju hur bra som helst och det, ja, det är upp till en själv. Tycker du Adam har skött sig så här långt in på försäsongen? Nej, men det är en bra kille som tar för sig där också. Det är viktigt att vi har juniorerna som när de kommer in att de tar för sig och kör och sätter press på oss andra också. Så att vi får konkurrens och gör alla bättre. Så att det är kanon. Du har gjort några premiärer nu, du börjar bli rutinerad. Hur går du in? Vilken inställning går du in till säsongen här nu med försäsongen eller den biten? Nej, men det är såklart man är väldigt taggad på att få sätta igång på riktigt nu på lördag. Och samtidigt så vet jag lite utav erfarenhet att det är lätt att man är övertaggad för att man har stödet och det är helt galet på läktaren. Så att för mig så brukar jag tänka att slappna av lite men ändå på tårna liksom. Jag läser ju runt lite nu inför den här premiären överallt på olika medier och så vidare. Det sägs ju att du är ett fysmonster. Hur är du i gymmet? Är du så stark som det stod i den artikeln jag läste? Nej, men jag är väl ändå helt okej. Men jag tror de syftar nog mer på konditionsförmågan där jag ligger väldigt i topp. Hur är du i gymmet, Anna? Väl helt okej, skulle jag säga. Det blir ingen fysmonster kanske, men jag försöker bli så måste träna ännu mer. För att det är speciellt med konditionen, samma är på topp. Du draftades ju av Montreal i sommar och var på camp och så vidare där. En väldigt händelserik sommar för din del. Hur var allt det där? Jo, det var såklart väldigt häftigt att få bli draftad av speciellt Montreal också. Så att få komma över dit med den och se hur de har det där med den anläggningen. Deras sändningarläggning var också riktigt coolt. Och sen deras isändningar och sånt också, så det var en väldigt cool upplevelse. Hur mycket självförtroende gav det till det du har visat upp nu under försäsongen, tycker du? Jo, det är klart att det har gett mycket självförtroende också, att de gillar den där. Så ja, men det har väl självklart gett en lite mer självförtroende när man kom hit till Rögle. Då ska vi gå in på lite mer lättsamma saker här med er också. Vi måste testa er lite. Vad ni, framförallt du ska få svara upp. Vi hade en Instagram Q&A med Sar här för några dagar sedan. Och det kom in fråga vem som var lagets sämsta kock. Och då svarade han dig, Samme. Ja, vad har du för svar på det? Det stämmer inte. Är du duktig i köket? Jag är inte duktig, men jag står fast vid att jag är inte sämst. Men jag kan nog vara topp 5 sämre. Vad lagar du för mat hemma? Det blir mycket svenska klassiker, köttbullar, potatis, hemmagårdar så då såklart. Det blir ja, mycket fisk och kyckling och grytor och sånt här. Lite lasagne ibland, så att jag påstår inte att jag är sämst. Det är inte. Du är duktig på att laga mat? Du som ändå är lite yngre än Samme. Jag är nog konkurrerad där nere om sämsta kocken i laget, så nej, jag har inte sett på lite där. Vi ska alltså inte sätta de här två herrarna i samma kök med andra ord, om vi ska ha någon gourmet-middag här i klubben. Ni båda spelar golf och är ganska duktiga på golf bägge två. Vilket är ert favoritslag i golf? Samme, ska du börja? Ja, men jag skulle säga när man kommer fram till en par femma och slått en bra drive och man har chans att gå in på två. Det är favoritslagen. Adam? Och den är också väldigt bra, den slaget, men det är svårt, att inte en bra drive, det är inte mycket som slår det. Fråga till dig då, Stockholm eller Skåne? Skåne skulle jag säga. Tycker Stockholm är lite för stort för mig. Fan, här är lite mindre tycker jag. Så där, ja. Typ fråga dig enkelt kanske. Enkelt svar. Ja. Vi går vidare. Samma om du ska ta ut en drömfemma. Och du själv ska vara en av backarna. Behöver inte vara någon du har spelat med, men fyra namn på fem namn blir det med målvakt. Som har varit i Rögle? Nej, det kan vara dina favoritspelare genom tiderna eller... Tar jag det lite på sängen här? Ja, men, det gör du. Ja, men jag kör lite med dem jag har spelat med en mål. Då kör jag Roman Will, målvakt. Jag, Hasse. Niklas Hansson för att förtydliga. Ja.
Everberg. Nu blir det nästan laget vi har. Sar. Och sen center. Sjöar får jag ta då. Oj, ja, tung laguppställning. Ja. Hur mycket saknar ni Sjöar? Hur mycket saknar du Sjöar? Nej, men det är en sjukt härlig kille att ha i omklädningsrummet. Och visar alltid vad jobbet ska stå på isen. Så att han saknar man såklart. Adam, sista frågan här nu. Premiär på lördag mot Brynäs. Hur vill du att det här hela ska utspela sig på lördag? Ja, jag vill väl att när vi kommer gå ut på isen så vill jag ha väldigt bra tryck på arenan. Får man känna stämningen så man blir riktigt taggad för match. Och sen ska vi gå ut och göra en riktigt bra insats och få en väldigt bra start på den här säsongen. Du håller med, eller? Jajamän. Tack så mycket för att ni kom hit. Lycka till på lördag. Tack så mycket. Som sista gäst för dagen så har vi vår arenaservicechef Robin Westerling. Varmt välkommen till showen. Tackar, tackar. Hur är det med dig så här ett par dagar innan premiär? Det händer ju otroligt mycket både i och runt arenan här. Kan man lugnt säga det. Alla har lite premiärnerv just nu, men det är riktigt, riktigt härligt. Det ska bli superkul att kicka igång allting. Det som alla undrar är ju, blir det fullsatt? Absolut. Det är få enstaka biljetter när det här sänds så kan jag tänka mig att det är nog redan lapp på lucka, men det är en fest man inte vill missa detta, så att har man inte säkrat det så gå in och klicka och se om det finns någon biljett kvar. Ja, där hör ni biljetter, lite fåtal biljetter kvar alltså till lördag. Du, arena, vi måste prata lite om vad som är nytt i arena, för det har ju hänt en del under våren och sommaren här. Vad har du att bjuda på? Ja, det är ju, vi öppnade upp i mars lite snabbt och sen så har vi ju finslipat på detaljer sen dess. Så att det har hänt väldigt mycket. Vi har, om vi går uppifrån och ner vid sportbaren, har vi ett helt nytt utbud vad det gäller matupplevelser där. Vi har fått hjälp av lite spelare som har komponerat några menyer. Vi har klackbaren som, där vi har inlett ett samarbete med Holy Smokes och dessutom fått lov att utöka och göra ett lite roligare ölsortiment. Sen så om vi då går upp en våning till vårt kära loftet så har det ju hänt massvis. Så att det är mycket detaljer. Vi har allt, en premiumavdelning med någonting för alla ändå. Vi har kavavaren i samarbete med Coronio i ena hörnan och sen så har vi Justas, vårt flaggskepp där du kan äta allt från en där du kan avnjuta en riktigt exklusiv sjurätters. Men du har också pyntats en hel del där uppe. Verkligen. Hur är det att gå runt där uppe nu om man jämför med i mars när det var lite kallt? Ja, nej, men vi börjar få en identitet där uppe nu liksom som vi har kämpat för länge, men det kommer vara lite små detaljer kvar så klart vi kommer slipa på det, men det börjar bli väldigt väldigt hemtrevligt och fint där uppe och det blir en fantastisk hockeyarena. Det man ska, det är ju mycket historia när vi, det andas ju historia på fjärde, på loftet då den här säsongen. Det är både Gösta Pollenkungen och det är Kenny och det är Jacke och det är allt möjligt, så att ja, det är härligt. Uffe och ja men det är mycket sånt man kommer att se där uppe. Ja, och det är ju framförallt en mat- och dryckesupplevelse där också. Det finns väldigt många olika koncept och allt från en enklare buffé till som sagt en 5-7 rätters meny i Göstas. Det vi också håller på nu, 300 unika QR-koder sätts upp så att du slipper röra dig till baren i periodpausen utan du kan sitta kvar vid din plats och få din dryck eller det du vill ha serverat direkt till bords. Vilken lyx! Magiskt, magiskt. Riktigt bra. Men du, premiär på lördag, det är Brynäs som kommer, det är fullsatt och en hel del aktiviteter runt arenan och matcharrangemanget. Kan du avslöja vissa bitar som kanske man ska komma och få se? Ja, men definitivt. Nu finns det kanske inga biljetter kvar. Vi har ett fåtal biljetter fortfarande, men de är slutsålda. De kommer gå fort. Vi har släppt upp lite pö om pö, smått. Men nej, det kommer vara en fest från klockan 12 utanför. Vi bjuder på lite bubbel där. DJ med gäst och vi har Chris Abbott
själv som roddar grillen mellan 12 och halv ett in i kallzonen som också står öppet då. Sen kickar vi igång öppnandet av arenan klockan ett då, och då är det på alla som passerar in både en halsduk och ett nyskrivet program med lite nyheter också. Härligt. Ja. Och sen är det faktiskt så att klubbens första vepa någonsin, mästerskapsvepa, ska upp i taket. Det blir också en mäktig upplevelse. Absolut. Såklart. Absolut. Och så hymnen och intro, nya grejer på gång. Det blir riktigt mäktigt. Och sen dessutom då så kommer vi ju ha en J20-match direkt efter. Så att har man möjlighet så stanna kvar, för vi har öppet alla restauranger och så efteråt och bara, så att man kan stanna kvar och ta emot J20 och ge dem ett välkomnande och fortsätta efterfesten, framförallt på våning 4 då, där DJ:n fortsätter spela. Det låter som att du är redo för premiär. Oh, så laddad och taggad. Du, tack så mycket för att du hade vägarna förbi vår studio idag. Vi får säkert anledning att återkomma till det senare under den här säsongen. Absolut. Nu kör vi. Nu kör vi.